Hey birdies, how you guys doing today? Welcome back to my channel, Kema Reaction. How are you guys doing today? So I'm back again, guys, for another reaction to the hit series on Netflix called Young Royals. I did episode 1. I like the few who commented. Thank you so much for that. The few who's watched it, liked it, and disliked it. I also thank you for that because, you know, not everything's for everyone. But so this is episode 2, The Young Royal. So I know this one is a little bit longer than the first one. And I don't know, let's see. Let's see. Okay, so what are they excited about? Nils, what's his name? Third year. Madison McCoy. Hände då? He put it out there. Oh. Kanske gick ner lite. Oh, she went down on you. Men hur var det? It was okay, I guess. Oh. 10. Oh. Är ni ihop då? Oh God, no. I was bored. Ja, fan. Oh. Det är riktigt stabilt alltså. Nu har vi pratat noga. Poor dude. Was he a virgin? Sounds like he was a virgin. Oh, I do love that cousin though. Det är ingen annan som bör stå på stolen. Ha? Någon med snopp som blivit sugen. Ingen? God, these kids are so bad. I gotta miss private Någon school. annan borde det väl ändå vara? Eller? Come on, Prince. They're thinking about you, sir. Ville? Jag vill minnas att du försvann igår från festen. Var med någon tjej kanske? Vadå? Oh, thank God it saved them because the prince is not yet ready to reveal that feeling. Look at it. Look at the tension. Look at the tension. You could just cut it with a knife. I told you, the soundtrack is amazing. Yes, lit for her. She's so pretty. So pretty. I love the fact you could see her acne and stuff that they look like teenagers, which I really love international films so much. Hej, ska du till matten? I feel so bad. She really do likes him. She really do, and unfortunately, he doesn't like her like that. He basically loves her as a friend. That is so sad. That is so sad. I wonder if when she finds out that he's gay or when he comes out, I wonder how she's gonna react to that. Cause she look like the type of girl who won't beat him while he's down. Vi ska också på matten. Hade du kul i fredags? Ja, det var kul. Hade du kul? Ja, det var nice. Bra. Ska du på skräckfilmskvällen? Ja. Here comes the second cousin. Tall, Stora frågan är om jag dark hair. Want him now. Om det blir för läskigt. Vi ses på matten sen. Oh, those two's gonna be good. They're gonna be doing something. Pizzerian i Bjärsta. They're gonna be doing something. Jag flyger ut det. Tyvärr. Wouldn't it be funny though if those two is having sex and she's thinking about the prince? Oh, I would gag. Saint-Martin de Belleville. 3 Michelin-stjärnor. Skulle älska det. Tro mig.
Tänk på det i alla fall. Okej? Alltså, Ja, jag vet. alltså, oh my god. Jag tycker det är romantiskt. Romantiskt. Ja, om man vill vara med någon som tror att han äger en. Så, Men, okej att han har varit värsta player, men mycket liksom förändras av kärlek. Jag tror bara hon är svartsjuk. Ooh. Sexual balls in that scene. Varsågoda, sitt. Jo, prinsen missade ju tyvärr det här provet. Men det kan ni ju ta igen vid ett tillfälle. Tack, magistern. Ja, när det passar givetvis. Tack, magistern. Tack. Vad fick du? B+. Okay. Du måste lära dig att hålla nerverna i schack. What did he get? Did he get De flesta lower? uträkningar är rätt, men svaren blir inte alltid det. Tack, magistern. Jag hade A på varenda prov i högstadiet. Ja, fast det är för att där är genomsnittet lägre. Yes! Fan, vad bra, mannen. Fan, jag fick jobb minus. Yes! De betalar för privatlektioner inför proven. Va? 37,8 skulle de satt med magistern på Skogsbacken i helgen. Oh, so they transferred this school, which is a private school. I just want to say I understand what he's going through with the whole grading system. Like I'm pretty sure he was in a public school and their grading curriculum was a little less advanced than this private school. Like me, when I was in Jamaica, going to private school in Jamaica, this when I was like a little kid, first and second grade, basically. And used to get like C's and B's and stuff, and I used to think that was awful. But when you transfer into like a public school over here, that's considered to be like, oh, A average, you're above average, you're advanced average. Similar to when I left a charter school here, and I was getting A's, and I went to the other school over there, so getting B pluses and A's. I was taking more advanced class and stuff like that, where I have to really work hard. So in this situation, he have to go take those private lessons with a teacher, so he could understand the teacher teaching curriculum, so he would go past this, because clearly he's a overachiever, and I really do like that. So him and Prince together, the Prince looked really smart though. 111. Geometri och algebra. Det där med privatlektioner. Jaha. Oh, I feel so bad. I feel so bad because I don't think he can afford it. He can't afford it. This school is all about money when it comes to private school. If you don't have the money, you're out of luck. And his poor mom, his dad. Ja, det kanske kan hjälpa dig att få upp betygen. Har du pratat med dina föräldrar om det? Bra, då kan du komma till mig lite senare idag så lägger vi upp ett schema. Skolan skickar en faktura hem. Då säger du så. One thing about her, his sister stayed to herself, even though she was bullied at her other school. I want to say thanks to the one who commented that and give me that little little information. But I did remember she did bully her other school. But she's very calm and reserved. And she stayed to herself. She do what she needs to do. She tried to make friends. If she doesn't make friends, she just go into her comfort zone. But her attitude that she takes at home, I don't agree with that one. Snälla, kom igen nu. Snälla och så. Kan du... Så jag fattar verkligen inte vad problemet är. Det är som att det är värsta superkraften. Det känns som att du aldrig bryr dig om vad folk tycker. Oh, maybe this is a way that she and hers are going to become friends, create a friend bondship. Okay, I like this where this is going. Kan du ta en bild på oss? Ska jag göra så? Ah. Så. Gå lite närmare nu. Ja.
Det är bara, håll bara emot. Det är du som bestämmer. Där. Så. Där, det var jättefint. Det är jättefint. Här. Tack. They could become friends, but it's so fun that I love the fact how they incorporate today's culture into these TV shows. There's a lot of TV shows and series that does this, but none of them executed brilliantly. And that's one thing I love about overseas series. They know how to implement what's going on socially into their content or product that they release. So give them good work for that. I need to see who created this show and wrote these episodes, because they need to get applaud. Pallar ni ta båten? They need to get applaud. Roll, roll, roll your boat, rolling down the street. Mary, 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 just to look at me. You don't want him to fall over. Tack. Du behöver inte oroa dig för balansen, det kommer komma sen. Hey boo! Tänka på There go my second så cousin. nära vattenytan som möjligt. Så du slösar så lite energi som möjligt. Men det är också... Du har inte glömt bort allt du? Nej. Ja. Du, Susanne. Skulle du kunna bli en bra styrman av det? Hon behöver ha lite mindre kropp, så. Kom. Oh my god, how dare you embarrass you in front of your prince? How dare he? Vart har du varit? Sorry. Jag har varit på rodd. Oh, so he's with his... Oh, I want to hear this conversation. Rodd? Vad fan är rodd? Det är sport. Rodd är inte en sport. Jo. Fotboll är en sport. Men vad gör du? Alltså man ror ju liksom. Som man gör på kollo. Men lägg av. Ja, men vadå? Det är något nytt. Något fresh. Alltså vad leker du? Vad? Alltså på riktigt? Vad? Boss. Du är rolig. Jag gör det bara för mina betyg. Det är ju plus. Men måste du ha höga betyg? Men ja, det är väl klart man vill ha bra betyg om man vill komma någon vart, tänker jag. Var ska du? Ja, alltså jag gillar ju Bjärsta, men alltså, man vill inte bo här för alltid, liksom. Vadå? Kör du eller? Ja, det finns pizza där om du vill ha. Hoppas det smakar. Tack. Vad gör du? Kommer du på matchen imorgon eller? Ja, alltså jag ska verkligen försöka. Jag kommer vara där i alla fall. Interesting, because I think that whole conversation that he had with his friend was interesting, because I wonder, do they feel as if he's in a more privileged school that opened up opportunity for him, that he will leave them behind, or he feels he's better than them? Or do they feel because the school that they're going to, they may have stuck into the city or town they live in? It's a very interesting conversation, but I don't think that conversation will ruin their friendship. Like, she asks, is he coming to the game tomorrow? But I'm curious, is he going to invite the friend? But even if he invite the prince, I don't think anything, I don't think they could take pictures or anything. Really? Because is he allowed, is the prince even, as a freshman, is he even allowed to leave?
Because I do know how some of these school board goes. I'm curious. I want to know. That boy's hot. Child, if this was my school, I'd be in a whore. I mean, mind my business. Oh, he want him some Simon. Alltså, jag såg ingenting. Jag måste, vad fan är det hus någonstans? I morgonträning nu va? Kan inte ligga här och runka? Yeah, jerking out to that. Runkar inte. Jag menar, You want that buzz. nej. Så bara till att du inte är på skolans wifi när du på surfar. Det kan bli jävligt pinsamt till dig. Men hej! Tjena! Tjokingen! Jodå, det är bra. Håller på att försöka gå igenom med... Vi lär hur vi kanske måste jobba på sin fysik om man ska vara med i rodlaget. Ja, visst. Eller hur? Hur går det då? Ja, för att vara helt ärlig så vet fan om han är har samma driv som dig och mig. Va? Han är lite lat. På riktigt, August, skärp. Låg och sov när jag kom faktiskt. Ja. Men det ska vi nog bättre på. Ja, eller hur? Fan, jag måste nog dra nu. Men kul att se dig. Som alltid. Ses. Det gör vi. Och du ville se till att vara färdigrunkad och startklar. Till 06 morgon, okej? Ja. Bra. Hej Wilhelm. Erik. Läget? Orkar inte med August på riktigt. This is why you should have a closed door, sir. You don't even have a roommate. Why is the door open? Lite intensiv. Men I don't understand. Vadå inte? Ser man ju fan hysterisk. He's very close to his brother. I hope nothing ingen annan happens bryr to sig his om brother. heller. Oh, that could devastate Skolan him. är liksom hela hans liv. Kommer du inte ihåg att hans mamma Eric could get it any day he skickade wants. att pappa tog livet av sig? Va? Nej. Vadå? Jag visste att han var död, men inte att han hade tagit livet av sig. Du kanske var för liten. Oh, look at Simon. You don't see the prince? Oh, he gonna get ready real quick. Berätta för mig som om... Child, you gotta run for your Kan vi man. snacka senare? För att jag ska gå och träna nu. Run for your man, Prince. Jag är lite för lat. Men We see you. jag kan ringa dig sen när jag har tränat. Okej? Absolut. Bra, hej. Love. One day I'll feel that way. Of course he's in the front. Have you seen his brother Eric? I'm pretty sure he's physical fit. Ja, det är väl lika bra. But I live for that cousin though. Planking. You need core muscle for that. Ooh, time for you to pay up, sir. Time for you to pay up for the booze. Remember, episode 1. Where's my money? Pengarna för Period. Where's my money? spriten. Fan, förlåt. Shit, jag glömde helt bort. Det var inte... Nej, det är lugnt. Det är bara att jag lägger ut nu. Men du, om du messar mig hur mycket det var så kan jag swisha det eller något. Ja. Bra. Interesting. God morgon. God morgon. Look at him. It's gorgeous. Damn, they really do they love to leave their door open. So militant.
What are we on? What are we on here? Oh my god, please don't tell me he gonna fuck up his future. Vincent. Vincent. Är Vincent kön? Nej. Vincent. I wonder how much it costs to go to this school. Kan du fixa? Mer. Alltså, vadå? Redan? Hur mycket tar du egentligen? Kan du eller kan du inte? Nej, alltså... Nej, det går inte. Jag har bytt psykiater flera gånger redan. Jag har ingenting kvar. Så Is this a pill that he needs? Does he have ADHD? Because the only person I could think of that could give him this pill is Simone's sister, who has Asperger and ADHD. Interesting. Fucking viktigt det här året är för mig. Jag måste toppa Oh, the drama. Gå till kuratorn, gör en egen utredning. Alltså, jag kan inte hålla den här takten. Men Birkenstock-sossen. Du vet att jag inte ens har ADHD. Det kommer ju fan inte funka. Denial. Sådär. Den använder vi igen. Ja. Denial. Vill du ha någonting att dricka? Ja. Jag tror att jag har ADHD. Va? ADHD? Varför tror du det? Svårt att koncentrera mig. Jaha. Är det något särskilt som gör att du har svårt att hålla fokus då? Varsågod. Tack. Nej, eller alltså, du vet, ibland så kan ju huvudet gå på spinn. Du vet säkert själv. Ja. Har du svårt för att sova? Ja. Har du hjärtklappning? Ja. Bum, bum, bum. Verkligen. Ja. Och yrsel. Ont i huvudet. Jävla tryck över bröstet. Och du förstår, August, allt det där, va? Det är bara symptom på att du är stressad. Och stress, tyvärr, så är den väldigt vanlig här på skolan. Speciellt sista året som du går. Dessutom så är du både prefekt och lagkapten, vad jag förstår. Så. Men det är inte press. Nej, vad kan det vara då? What is it? Uppenbart. Alltså, jag kan ju knappt sitta still. Det ser du väl? Ja, okej. Ja, so he's a drug addict? Jag behöver göra en utredning. No. Oj då. Ja, visst kan vi göra en utredning, det är inga problem. Nu, gärna. Ja, du förstår, en utredning, va? Den tar många veckor att göra det. Och sen behöver man göra djupintervjuer, det vill säga intervjuer med människor som känner dig och som har känt dig framförallt sedan du var liten. Som dina föräldrar till exempel. Okej, så här. Det verkar inte riktigt som att du förstår vad jag försöker säga. Jag måste ha en utredning. Alltså, den här veckan, senast. Min familj är väldigt viktig för den här skolan. Min prestation är väldigt viktig för den här skolan. Om det kommer fram hur ovillig du har varit att samarbeta. August, vänta lite nu. Jag sa till dig att jag ställer gärna upp och gör en utredning med dig. Men den tar flera veckor, det måste du förstå. Process, det kommer aldrig undan, förstår du. Men ja, det var väl all tid vi hade, du och jag, idag. Ja, du, den här klockan. Den har jag haft i 40 år, går fortfarande. Du, en sak bara. Du vet att jag finns här ifall du behöver prata med någon. Tack. I could take care of you. ABC, I'm the alpha bitch. You should learn a new alphabet. ABC, I'm the alphabet. If you wanna know who run this shit. ABC, I'm the alphabet. When I'm in a car, I'm driving. When I'm on a date, I'm buying. when I'm on a plane, I'm a pilot. party in the cockpit. I'm flying. When I'm in a meeting, I'm in charge. Had your wife, had your kids, Had a boss. when you're busy sleeping, I work Stop. 24, 3, 6, 5. I'm a star. didn't go to college. To like a PhD. Me and my girls got a knowledge And an from MTV. Hey. ABC, I'm the alpha. You bet. Hey. Listen to that soundtrack. It's lit. Tja. Det här som jag tycker är det bästa med rodden egentligen.
inte för samman folk på det här sättet. Oh, and they have been wearing purple. I see you set design. I see you set design. Etnicitet spelar ingen roll. Alla har ju samma chanser. I see you set design, have him wearing purple, you know, show he's comfortable with his sexuality, and have the prince sitting right there. What is he wearing? That burgundy and that turquoise looking color, looking more reserved and private. Okay. Eller hur? Visst. Jag går till bibblan. Okej, men vi ses på träningen sen, eller? Jag kan inte ikväll. Du kan ju inte skippa en träning om du ska komma med i rollaget. Du sviker dina lagkamrater. Okej, men jag kan inte ikväll så. Jag kan inte riktigt koncentrera mig här. Vänta! Ni måste komma på skräckfilmskvällen. På fredag. I herrgården. Ja, båda två alltså. Okej. Oh, we're moving up. She invited both of them, but that's smart though, girl, because you know Prince is becoming really friends with someone, and you want to invite them both, you know the Prince is going to show up. I peep your sister. But I love it. Oh my god, we're going places. We're going places. Hon seem like a nice girl. Att du tar hand om skolans freaks på det sättet. Fuck you, August. Se bara till att inte rubs off. Sara är inget freak. Okej att hon har sina diagnoser och så, men hon är fan den mest äkta här. Vadå för diagnoser? Typ Aspergers och någon ADHD-grej. Oh. Mutual interest. I hope she say nothing, because how dare he throw this stuff like, first of all, sir, according to the girl, you wasn't all that. She was bored and you was there. The nastiness. What is he looking at? What are you looking at? Why are you coming to the... Oh. He's sexually frustrated. Damn, I thought Simon would have responded like this. You know, he waiting for his text. My friend got a game. I promised I'd go. Tag along. Simon, I like you. I like you, Simon. You just... Fan, nej. Jag tror inte att det går, alltså jag känner mig lite sjuk. From watching season 1 to season 2, I don't see no security. Most likely, probably security is there, but because it's like a big open line security area, we didn't get to see it. But these kids love to leave their room door open. Okay. Men ska jag hämta någonting till? Nej gud, tack, men det är lugnt tror jag. Jag tror bara jag ska stanna hemma och lägga mig tidigt liksom. Jag vill ju liksom inte smitta er heller, men jag har liksom inte halsen. Oh, he's going after Simone. Men du fattar väl själv också att jag kan ju inte bara ta med dig i startfilen sådär liksom. Utan att du är med på träningen. Ja. Men vila du, när du börjar tillfriskna så får du få tillbaka kämpoglädjen. Eller? Ja. Skitbra. Du har det i dig, ja? Bra. Vila nu. No comment. No comment. How is he going to get there? I don't think he have his drivers. I don't think he even know how to take a bus. Do you know to take a bus, sir? Don't you dare. Don't do it, sir. Ooh. Willie, do we know how to take a bus? We don't know how to take a bus. Hej. Tyvärr, vi tar inte kort. Okej. Finns det något nummer som jag kan swisha till? Nej,
Du måste ladda ner appen och betala som alla andra. Ja. Oh, and he waited for him at a gas station with like 2 people there. Tja. Tja. They said we're gonna show you guys we're doing COVID restrictions, okay? Hur mår du? Jag mår bra. Mår du? Bra. Har du alltid bott här eller? Ja. Är det nice? Ja, det funkar väl. Det finns inte så mycket att göra här. So he can't really take no pictures or no videos or anything because he told August that he's not feeling well. Simone's gonna post something. August is gonna... Alltså, alla liksom... the drama writes itself. Alla. Så det är... Ja, det låter ungefär som mitt liv. Hej prinsen! Hej! These thirsty heifers. Over here messing with Simone's man. Bra, själva. Det är bra. Oh, she's a soccer player. Här är Wilhelm. Tja. Ajo, Wille. Trevligt. Oh, the friend knows. The friend knows. Ja, alltså jag kan gå och fixa. Jag kan ta det. Det är lugnt. Ska du ha ketchup på senap? Ja, kokt eller grillat? Grillat. Det är du. Okej. Tack. Bra. Shit, prinsen alltså. Vad händer? Gillar han eller? Yes, we are. Yes, we are. Ja, jag ser att det är någonting. Bro, du gillar honom? Nej, jag vet inte. Ska du ha kokt eller grillat? Och så behövde han avsluta din mening. Vad händer? Gillar verkligen. Men sluta fråga. Bro, du kommer. Varsågod. Där. Kom igen, Roche! Oh. Those some good friends. They know him, his emotions to the T. Bra, Roche! Bra, Roche! Roche! Kom igen nu då, Bjärsta! Is the prince gonna say something? Oh, the prince really do like Simone. It's so fun. Oh, I love the friendship. Love to see it. Spring efter bollen! Kom igen, Roche! Kom igen, Bjärsta! Kom igen! Kom igen, Bjärsta! Kom igen! This is so cute. Oh, I wanted to, let me. Oh no, I want to go back. Please give us the scene. Give us the scene. Give us the scene. There it goes. Perfect. Perfect. Perfect shot. That was a perfect shot. Very good job. They captured that moment beautifully. Chaplin, we know August is not sleeping and he's really pissed. Så jävla pisskort jag har alltså. At least we know they close the doors at night. Har du lärorikt? Vi kastar den. Was it educational, sir? Jag mådde lite bättre så jag tänkte att det var lugnt. Att jag stack och hängde med några polare. Jag frågade om det var lärorikt. Yes. It was educational because I was get to meet the common people. Du måste förstå själv att jag kan inte låta det här passera bara. Du lämnar skolans område utan att be om lov. Oh, so they need to ask permission? We all need permission to leave? Okay. Vi får avlösa Alexander som middagsvakt resten av veckan. Oh. Okej. En ursäkt kanske hade varit på sin plats? Eller? Ja, förlåt.
Okej, Jocke. Vad sa du? Förlåt. Bra. Bra. August? I like August like this. Vet du vad? Du ska vara jävligt försiktig med dem du hänger med. Okay. Åh jävlar. Speciellt om de utnyttjar dig för lite views. Jag vet ju själv hur det gick förra gången. Damn, he's gonna ask him to take it down. Hej! Du missar middagen. Yes, he's gonna ask you to take it down because the first episode he was in a fight with someone at the club. The whole thing happened, and they sent him abroad to a private school, and then pretty much is to take him out the spot. He's gonna ask Simone to take it down, and Simone is not gonna like that. Ja. Oh, he's not gonna like that. Jag glömde bort And tiden. this was such a good night for him. Du glömde bort tiden. Hur gör man det? Det var väl bara att kolla på klockan. Ja. Young love. Jag visade Wilhelm runt i Bärsta bara. Wilhelm? Mm. Jag trodde det var du som hade sagt att man inte kunde vara kompis med någon här på den här skolan. Ja. He did say that. But he's in Inte hela grejen love. med kungafamiljen att de inte förändras. He's in love. Oh, she said that, and this is when he's gonna get a text message. Oh. Okay, he don't understand. He don't understand. Simon, you don't understand. He's a plant. Is it too hot? Nej, det är lugnt. Du kan ju prata svenska. Oh, I need to go wax in my damn self. Like an idiot. Ooh, thought I could hear it through the brain. Alright. Alltså, det känns som att August bara försöker förstöra mina chanser att bli ihop med Wilhelm. Of course he does. Just make a move on Willem and show him what you want. August, får jag växla några ord med dig bara? Självklart så jag till för rektorn. Hej. What did August do? I'm curious about this conversation. Terminsavgiften. Told you guys something's wrong with him, money-wise. Den är betald. Och jag har fått tag i din mamma. Vad konstigt. Vet du vad? Hon är bortrest. Ja. Nej, men jag tänkte... Det står det. Men jag ber henne höra av sig. Bra. Var rädd om dig. They can't get a hold of the mom, so which means he's gone broke. Which means he have not yet paid Simon his money for the booze. But has so much to talk about. Watch what a company you keep when you can't pay. Bro. Everyone knows him. This whole school is everything to him. Oh. But he's still fine though. He still looks good. There go his last one. Poor kid, drug addict. August. We can't keep doing this, sir. She's in the library, so he's gonna try to meet her in the library, see if he could get her some of her pills. Her brother better get up and let this go through, because he still owes him money.
Stop being a creep, August. Ja. Cool. Jag ska faktiskt själv göra en utredning. Mm. Ja. Men du går inte på några mediciner eller så? Jo. Gör det? Elvanse 50 milligram. Okej. Fan, det kommer låta weird, men du är inte down att sälja något till mig? Det är olagligt. Ja. Varför skulle jag göra något olagligt? Jag tänkte bara eftersom att Simon fixade det. Du, vi måste prata om rodden. Nu. Vi kan ta det där ute om du vill. Om det är lugnt. Jag vill inte att du snackar med henne. Sorry. Men din kontakt då? Säljer han någonting? Nej. Vem tror att jag är? Jag vill bara ha mina fuck med pengar. Vad säger om jag dubblar det jag är skyldig? Om du fixar piller? Kom igen. Jättebra. So he didn't get it from her. He got it from his dad? Sara nästa gång. Det är så kul att få träffa er tillsammans. Jag tror inte hon är redo än. Simon, your dad already helped you to get the booze. To give it to these underage kids. And you're gonna steal the pills from your dad? Ja, så grejen är att jag vet inte hur länge jag kan stanna. Du, pengarna för dricka till dina polare. Just det, jag vet. Hade du med dig 2 skedar? Ja. I don't like this. That's a good workout though, I'm gonna tell you that. When I tried that shit burned my whole body. Trust me, they're burning calories. I wonder how he looks shirtless. Because his pecs are really showing. När får jag pengarna då? Samling! What are we talking about now? Simon, som ni säkert vet, är extern. En tvättäkta Bjärnstabo. Men inget att skämmas över. Han har behövt att kämpa för att komma hit. Säkert mer än vad någon av er någonsin har behövt att kämpa. Det är anmärkningsvärt. Vi ska lära oss av Simon. Han har kämpat sig upp. Simon needs his money. Bland oss. Bland möjligheterna. Simon är klassresan för kroppsliv. Jag är stolt över det. Vad gör ni? Ha? Fortsätt jobba! Vad var det? Vad mycket? Exactly. Yay, is it Friday for the party? Movie night? Pues me llaman cuando quieran que los recojan. Okay. Tack mamma. Inte vart är min lur? Movie night, movie night. I love it. Take me back when we used to have movie nights with some friends on Fridays. Ni blir inbjudna till sån här. Ja. I live for the single mom thing. I live for what she's doing to help her 2 kids. Chao. Vi ses. Que se diviertan. Gracias. Tycker inte du det är konstigt att Felice bjuder oss till det här? Jag tror att hon tycker om mig. Men helt ärligt så vet jag inte vad jag ska prata med henne om det inte handlar om Rousseau.
Det kommer gå bra. Cal! Something's not right about this. I think we should head back to the road. This is nuts! This is fucking nuts! Becky! Oh, they're sitting next to each other. Becky! Back! Back! Och så ska det här vara en skräckfilm. Alltså ni kan inte bli rädda på riktigt. Men alltså kan du sluta förstöra? Ingen har bett dig sitta här. Du kan gå om du vill. Nothing! I just slept! Sluta bara. Those boys are so stupid. Oh! The sister's gonna notice. I'm a little freaked out here. Are they gonna kiss this episode? We're gonna get out of here. We just need to keep our heads. What about the kid? This is about us now. She noticed. He's not ready yet. Stay where you are, okay? Don't move! August is knowing something as well, but he can't confirm it yet. I think they're going to kiss this episode. He has feeling for Simone, but he doesn't know yet. He doesn't act on those feelings yet. Ooh. Yes. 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 Showing all the feelings. All the feelings are coming through. He can't breathe. Come on, acting. Come on, acting. Come on, acting. Oh, Simone's walking up. Tja. This is too much. Hej. This is too much. I can't. Är du okej? No, he's not. Så jävla varmt där inne så tänkte jag gå upp allt. Nu fick jag kramp i tån också. Cramping up as well because he's nervous. He's in love. So much emotions going through. Bra med det. Bra. I can't. God damn, this kiss already. You guys are taking this too long. So what happened? So what happened? So what happened? Oh, nice camera shot. Oh, like the sound bites. Oh. I literally hold my breath. I hold my breath. Those kids is not one about you. They're watching a movie right now. Jag är inte... Jag är inte... Stopp, vänta. Jag är inte... Förlåt. Don't do Simon. He's not going to the closet for you, sir. Don't put him out like that. So, but is he gonna do it? He's sure? He's thinking about it? He's thinking about it? He's thinking about it? They're getting closer. They're getting closer. He's
Damn, they're dragging this scene out. The prince is doing it first. Oh. Okay. So that was episode 2, The Young Royals, episode 2. This was everything. I'm gonna call, what should I call this episode for me? What should I? Skip the heartbeat. Yeah, I'm gonna call it that. Kiss the heart. Yes. Kiss the heartbeat. So this series is very entertaining. I really do like it. Young Royals, I really do like it. Coming of age, getting to your sexuality, the feelings, the emotion, they can't breathe, the confusion, you're not sure. You're not sure how to react to it. You're not sure how people going to think about you. I love everything about it. I love it, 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 love it. So thanks to the person who recommended it. I really do appreciate it. I can't wait to see so much more William, August, Sarah, the mom, the dad, the rich girl. I don't know all their names yet. Sue me. But I can't wait to see what's going to happen in episode 3. Oh my god. So they have kissed in this episode too. So basically, in the next few episodes, most likely, they might be having sexual intercourse. Because these kids are very horny. Very horny. So thanks for that. For everybody else, whatever you guys want me to react to, feel free to leave a link below in the comment section and I'll get to it as soon as possible. As always, who can do you besides you? I really do appreciate it. Thank you so much for watching.